Hej vloggen, nu går jag här på, jag vet inte vilken gata det är, men det gör inget. Jag ser det snart när jag kommer fram till gatslutet. Jag har gått från Slussen för, ja, det är skönt att gå. Och ja. Nu ska vi se. Folkangatan. Jag är på Folkangatan, mitt folk. Folkangatan, mitt folk. Ja, alltså jag tänkte ju lyssna på musik. Men jag hittade inte mina hörlurar. Och jag är så jävla hungrig. Ja. Det är inte en jävla själ ute. Klockan är 5:45 på morgonen. Jag hade inte alls tänkt att vara ute så här länge på krogen. Min syra försvann. Och ja. Vad ska man säga? Vad händer då? Ja, då får man...